Det här är din konsumtion på ett år, Johnny. Och det här är din konsumtion. Det finns en varsin låda här med en liten rulle. Så ni får väl dra ut dem här. Där var din slut. Det är sant. Det tar jag aldrig slut. Herregud, vad är det här? Där är den slut. Malin, 12 156 kronor. Och på din då, Johnny? 49 140. Det är 61 356 kronor. Om vi slår ihop de här två. Mm. Det här är anledningen till att ni är vräkta nu. Den här onödiga konsumtionen täcker ju ett års hyror i er nuvarande bostad. När jag ser allt det här, jag blir bara illamående. Jag trodde inte att det var så mycket som det var. Jag trodde ungefär att det var hälften av det där. Jag var inte alls sugen på någon dricka alls överhuvudtaget längre.